Hej. Okej, god kväll. Svensk grammatik på SFI-utbildningen i Kista utanför Stockholm. En av de drygt 1000 elever som går här är Assissa från Afghanistan. Om jag förstår inte språket, jag kan inte leva här i Sverige. Det är viktigt. För jag lever i Sverige och jag jobbar eller jag studerar mer. Måste jag förstå språket först. TV4-nyheternas genomgång visar en tydlig ökning av avhoppen nationellt. Under 2015 avbröt 37% av eleverna sin SFI-kurs. 2021 hade den andelen ökat till 45%. Några hoppade av för att de hade fått jobb, men Skolverkets uppföljning visar att hela 28% av avhopparna saknade både jobb och studier efter ett år. Vi ser ju Skolverket som mycket allvarligt. Och det här är ju elever som vi verkligen vill ska klara sin utbildning på SFI. För den ligger till grund för att de kan fortsätta studier eller gå vidare ut i yrkeslivet. Skolverket menar att ansvaret för att stoppa utvecklingen ligger på kommunerna. Hermods i Kista är en av dem som utför SFI på uppdrag av Stockholms stad. Och rektorn menar att de har gjort vad de kan för att behålla eleverna. Det finns elever som klarar sig gott och väl på exempelvis arabiska. Ibland kan jag tänka att det skulle vara bra med en anmälningsavgift. Och att det kanske skulle ge ett incitament till att man fattar ett beslut att man ska fullfölja kursen när man har anmält sig och betalat. Men för Assissa är det inte ett alternativ att hoppa av kvällskursen trots att hon redan har jobb som konditor. Jag jobbar nu som säljare och också designing. Jag gör designing tårta. Jag vill studera den här utbildningen. Det är min favorit design.